Det förekommer att vassa instrument rengörs och desinfekteras, till exempel saxar, kroppstång, borrar eller ögoninstrument. Det är viktigt att de vassa instrumenten placeras så att ingen riskerar att sticka sig när diskdesinfektorn fylls eller töms. Bäst är att placera vassa instrument i en särskild hållare eller förvaringskärl, där man inte riskerar att komma åt den vassa spetsen. Om det går, Placera instrumentet med spetsen nedåt eller inåt.